Nej, men det är jättekul att vara här och få träffa boysen igen och, ja, och bara få lira, så det är jättekul att vara här. Hur har första veckorna varit i klubblaget när ni har fått gått på is och hunnit spela en match? Nej, det har varit bra. Det har varit knackigt första veckan och sådär, men nu senaste två veckorna har man börjat komma in i det mer och mer och det känns har bara känts bättre och bättre för varje dag egentligen, så det börjar bli väldigt skoj. Om vi tittar tillbaka till fjolåret lite grann då, hur ser du på din säsong i Luleå och den utvecklingen som du hade i fjol? Nej, men skulle säga att det var en väldigt lärorik säsong. Kanske inte riktigt fick den rollen som jag hade hoppats på. Fick en lite defensivare roll i en tredje, fjärde. Och inte lika mycket powerplay-tid som jag fick det året jag kom upp. Men samtidigt väldigt lärorik. Jag fick utveckla deras spel som jag kanske inte hade spelat så mycket tidigare. Och liksom utveckla defensiven mer. Men samtidigt så tycker jag att jag utvecklade min offensiv också. Så det var en väldigt lärorik säsong med den här. Säsongen som kommer nu så hoppas jag på att jag kommer kunna ta en offensivare roll i laget och vara en större bidragande spelare till laget. Vi pratar lite powerplay då förstås. Vi vet ju att du har fått, ja, som du sa, spela powerplay för mycket första året du kom upp och sådär. Vad känner du lite grann kring med möjligheten att ha den rollen även här då förstås? Nej, men det är väl självklart någonting jag hoppas på och försöka visa det ute på isen att jag kan vara ett offensivt hot hela tiden och ja, så det är väl det. Ser du på omgivningen då i den powerplay-uppställningen som du har blivit placerad i här? Nej, jag tycker det är bra. Vi kompletterar varandra bra. Jag tycker vi första träningen idag och första gången vi körde powerplay tyckte vi att redan från första start fick vi igång bra pucktempo och mycket skott. Så det kändes bra faktiskt. Och vid sidan av allt den här säsongen så har ju draften blivit uppskjuten förstås. Du är ett namn som är högt rankat där bland svenskarna. Hur har det varit bara de sista månaderna att följa det här som pågår? Ja, nej, precis som du säger, man har väl inte riktigt vetat när det ska bli av och sådär, men det har väl varit lite upp och ner så där. Man trodde att det skulle bli ganska då det skulle vara egentligen då, men sen blev det lite oklart och sen nu blev det klart för typ en månad sedan NHL ska dra igång igen att det skulle bli 9-10 oktober, så att det var väl ändå skönt att få ett datum i alla fall. En spänd och lång väntan antar jag. Ja, väldigt lång väntan, men det ska bli kul. Är det fortfarande möten med NHL-klubbarna som pågår eller är den delen avstökad nu? Nej, det har väl pågått egentligen under hela sommaren till och från. Så det är väl, det bara fortsätter. Och hur ser du på slutmålet vid juniorkronorna som förstås är JVM? Även där som med allt annat hänger det i luften, men hur är det att få kliva in och ändå ha det som ett slutmål med landslaget? Nej, det är självklart jättekul och med spelare som man har varit med sen U16 fram och tillbaks så är det jättekul att kliva in och försöka vinna ett guld. Och hur bra kommer Luleå vara i vinter då? Förhoppningsvis lika bra som förra året, om inte bättre.